Idag ska vi prata om Tesla ur ett av många positiva perspektiv. Det finns ju förstås andra sidor, andra åsikter och saker som talar emot det här, men idag ska vi fokusera på ett optimistiskt scenario som skulle kunna vara så att vi har satt en botten, och jag ska förklara varför jag tror att det skulle kunna vara så. Det som fick in mig på att göra den här videon var faktiskt på eHack, Meet Kevins då, hemsida där han ibland lägger upp lite av sin research, var att Tesla nu ska börja göra en obligatorisk testkörning av full självkörning när de levererar sina bilar. Och varför är det här intressant då? För er som känner till Tesla är ju de egentligen inte ett bilföretag, även om det är exakt det de är. En väldigt stor del av dem är ju inte bara saker vi ska titta på senare här borta, men även till exempel den fulla självkörningen. De planerar ju att sätta igång med robotaxis nästa år. Vi är ju mitt emellan två S-kurvor, som Elon Musk har beskrivit det då. Alltså att vi förra gången gick från att vara väldigt liten produktion med endast nisch lyxbilar till att sen rampa upp då till de här bilarna vi känner till idag, Model 3, Model Y, som gjort Tesla till vad de är just nu. Men nu har vi ju nått som toppen av den S-kurvan. Vi har stagnerat lite i utvecklingen och man kan ju tycka att det ser ut som att det har tagit stopp. Men de gör ju mycket behind the scenes, och den S-kurvan som är på väg med till exempel robottaxis och Optimus har vi ju framför oss. Men det är inte alla som förstår det, och det behöver ju förstås nödvändigtvis inte vara så, men jag tror mycket väl att det är så. Så varför det här är intressant då är för att fulla självkörningen är ju egentligen bara mjukvara. Alla bilar har ju hårdvaran för det. Man kan ju alltså aktivera det typ i efterhand. Och eftersom att det kostar så mycket som det gör, jag tror det ligger på ungefär $112,000 just nu, eller 2000 kronor i månaden. Men det blir ju som inga extra utgifter för Tesla, så det är extremt hög marginal på det här. Så förstås blir ju det som en liten gratis vinst när folk köper det. Och genom att ge folk möjligheten att uppleva det här, många inser ju inte hur bra det är. Jag har ju själv pratat med folk, nästan ingen jag har pratat med har ju insett hur långt de har kommit och hur ledande de är i det här. Många pratar ju om att sitt bilmärke också har autopilot eller hålla sig på vägen, men det är ju för er som vet inte alls i närheten av samma sak. Hur som helst skulle det kunna öka, tittar vi på hans analys här då, så kommer det kosta mer förstås för folk att visa dem det här, krävas fler anställda och så vidare. Men det räcker med att 0,15% fler köper autopilot än som hade gjort det annars. Och det är helt rimligt att det skulle kunna hända. Men så om vi går tillbaka in i grafen då och tittar på tekniska läget, teknisk analys, det är ju det vi gör här på kanalen. Här har vi Teslas graf, och då har jag observerat en mängd intressanta saker. Som sagt ska vi fokusera på det positiva idag, men det finns ju även negativt. Till att börja med då skulle jag vilja jämföra det vi gör nu mot det vi gjorde förra rörelsen. Det var att vi satte tre toppar, följt av en längre botten, eller ett större fall då. Och det har vi gjort igen nu, nästan identiskt. Vi har gjort tre lägre toppar, ganska jämnt spridda, och sen följt av ett längre fall. Så frågan är, hur långt kommer det här fallet vara? Topparna skedde ju med närmare mellanrum och lägre rörelse än de förra gången, så det finns anledning att tro att den här nedåtfallet också kommer bli lägre, mindre. Så det är bra. Förut hittade vi stöd på det som startade den förra av den här halv-O-rörelsen, upp- och nedvända U-et. Så om vi sätter ut bara en liten supportkloss här, det här var ju dels tidigare toppar och senare bottnar, så kan vi tydligt se att det var det som vi fann support på sen. Detsamma gäller den här gången, för det här huvudet gjorde vi någon form av botten här som startat igång den här rörelsen, som är lite mindre men liknande den förra. Och även den här gången då är vi nu på den här nivån.
Ja. Skulle man ta spökdatan då, så kan man ju bara visa. Nu får vi göra lite eftersom att det inte är exakt på storleken, så får vi dra lite i den här för att anpassa oss. Men om man drar den hyfsat bra, försöker tajma de här tre topparna, så kan vi se hur det skulle se ut om vi helt efterliknade den här rörelsen idag. Och som ni ser gör den ju förstås inte det, men det är ju inte så att saker repeterar sig på börsen utan att det bara rimmar. Och det har det ju minst sagt gjort nu. Det som skiljer sig är att vi studsade lite här på den här Fibonacci-nivån som vi sen inte höll och nu testar från undersidan. Och att vi föll längre förra gången. Så förhoppningsvis har vi hittat någon form av botten här och lyckas kunna återetablera oss över den här nivån där vi är just nu och rör oss vid. Vi kan även dra ut lite support från de här tidigare tre bottnarna. Man skulle även kunna dra från även de här topparna då, som har blivit en botten här och en frontrunnad botten här. Potentiellt framtida att vi ska träffa den, men även de här då. Så är vi på någon form av stödnivå på väldigt, väldigt många perspektiv. Precis. Tittar vi på quarterly returns på Tesla så ser vi också att vi är på väg in i en ganska stark period. Om vi tar snittet från 2014, alltså att vi skippar de här första väldigt mer volatila åren, bara ta 10 år tillbaka helt enkelt, 2014 till 2024, ser vi att snittet det här kvartalet vi är på väg in i, vi har ju bara några dagar kvar av det här kvartalet, Q1 då, och sen kommer in i Q2, så har vi ju snittat upp 18%. Q1, Q3 och Q4 har vi snittat upp 7, 9 och 13% respektive. Så det här är ju säsongsbaserat och det starkaste perioden vi står inför. Dock, utan att se det här som någonting negativt, så har vi ju haft väldigt många gröna här, men de gångerna vi haft en röd månad innan, vilket har hänt 5 gånger, potentiellt den här gången, så har vi 3 av de gångerna, alltså då 60%, också haft en röd månad som följt. Och nu ser vi ut att ha en röd månad även här, så skulle det kunna vara ett tecken på att det kommer en till röd, kanske, kanske inte. Det är många gånger det inte har stämt heller, det kan bara vara att det råkat blivit så. En till sak vi kan titta på, som också talar för att vi befinner oss i en ganska köpvärd period just nu. Fundamentalt är det just de här S-kurvorna kanske, om man tänker så, men rent tekniskt då. Per Tesla, Teslas graf och sen color-codar vi den med även Teslas graf i form av att när vi ligger över 200 dagars, 200 veckors glidande medelvärde är den grön och när vi är under den är den röd. Då kan vi ju se, tycker jag i alla fall, väldigt tydligt att varje av de här röda perioderna när vi har dippat under den här har ju varit extremt bra köplägen. Jag kan inte hitta något tillfälle där det inte har varit ett bra köpläge. Visst har det varit så att vi har kommit in i den här röda fasen på till exempel 17 här, men fortsätter hela vägen ner till 12. Så det behöver absolut inte betyda att så fort den blinkar rött att vi har nått botten. Vissa gånger har det ju varit så. Vissa gånger under pandemin till exempel missade vi ju även den helt. Kom inte alls under den just för att vi hade haft en sån stark rörelse precis innan. Så 200 dagars, 200 veckors som inte är det snabbaste glidande medelvärdet kommer han ju inte komma ikapp riktigt. Nu, sen då? Vi vet ju inte om det är ett bra läge nu, men tittar vi på all tid innan det så ser vi även att de här senaste gångerna vi har varit under den, även då kom in i den på ungefär 150, men fortsätter ner till 100 då. 110, så ungefär 50% till nästan. Uppåt i alla fall, på vägen ner blir det bara 33% fall, likt den här gången. Men även då, bra köpläge. Och nu är vi där igen. Vi kom in i den här zonen på ungefär 211-215, är det lägsta jag kan hitta. Och just nu är vi på runt 160-170. Så vi har ju även nu fallit en liten bit som vi har gjort de här tidigare gångerna, som sedan har följts av grön period, som också sammanfallit med fina rörelser.
Man kan också titta på lite andra glidande medelvärden, till exempel 100 dagars som rör sig snabbare, vilket gör att man oftare kommer ner i den. Men även då är vi ju i rött territorie och även den har ju dock passat, varit väldigt hjälpsam. Näst slutligen då har vi ju de här. Det här är ju Federal Reserves styrränta som på sikt då styr hela ekonomin i hela världen. Och även om det finns mycket att säga i att när de börjar sänka behöver det nödvändigtvis inte vara ett direkt tecken för att det kommer gå bättre för aktier. Just för att dels blir det ofta så att de börjar sänka om någonting har gått sönder i ekonomin, vilket i sig inte är bra för aktier. Sen tar det också upp till typ ett år, ett och ett halvt år innan de här effekterna fullt känns igenom i ekonomin då. Sen kan ju aktier förstås frontrunna sånt här. Ekonomin, alltså världsekonomin och aktiers ekonomi, börsen, behöver ju alltid inte komma överens, vara lika. Men på sikt då har ju Fed insisterat på att de håller hårt i sin plan att göra tre sänkningar i år, vilket börsen reagerade positivt då på förstås. Och just för känsliga aktier såsom Tesla, där väldigt, väldigt många som köper Teslor förstås inte cashar den. Alla har ju inte en halv miljon eller en miljon ligga och skräpa. Och även om man skulle ha det skulle man sannolikt inte vilja lägga allt på en bil utan ändå finansiera den. Så räntorna blir ju i praktiken starkt påverkande på vad man betalar för bilen. För det man bryr sig om i slutändan är ju ändå hur mycket som kommer ur din ficka varje månad för en Tesla då. Så går det här ner blir det ju dels fler som kan köpa Teslor, alternativt att Tesla kan höja priserna och därmed marginalerna. Det skulle även göra företagslån och så vidare billigare och har ju förstås en stimulerande effekt på ekonomin där folk till exempel inte behöver betala så mycket för sitt huslån och därmed får lite pengar över. Det finns ju mängder av saker att argumentera om det här, men även det är ju en väldigt positiv sak att se att vi i alla fall inte ser ut att ha det tuffaste framför oss. Sista saken jag verkligen vill understryka då, det är just det här med att vi mycket väl kan vara mellan två S-kurvor. Just ur ett YouTube-perspektiv är det ju lättare att göra videos om någonting som rusar, till exempel Nvidia, när alla är hypiga och alla vill köpa. Men ofta kan det ju vara så att det är för sent då. Det trodde man ju för sig på 400, vilket absolut inte var. Men min poäng är att jag även vill göra videos när det kanske ser lite mörkt ut. För det är ju just då man vill köpa, om man nu ser att den skulle återhämta sig. Och det vet ju inte jag, det vet ju ingen. Jag tror ju det och jag vill ju det, men jag vet ju också att det finns ju många vägar att nå dit och alla vägar går ju tyvärr heller inte dit. Det är ju ett riskspel det här med börsen och så vidare. Men i alla fall, det jag vill understryka då är just att vi är mellan de här S-kurvorna och en av de stora drivande faktorerna i Tesla skulle kunna vara deras Optimus-robot. Nu finns det ju mycket konkurrens på marknaden. Vi har ju även Figure 1 som har visat stora framsteg. Men jag skulle ändå vilja att vi tittar på det här korta klippet och hör vad Elon har att säga. So my prediction is that Tesla's long-term value will be a majority of the long-term value will be Optimus. And that prediction I'm very confident of. Och det här säger han ju då efter att ha förklarat sitt resonemang med hur många humanoidrobotar som kommer behövas. Jag vet till exempel Amazon har väl planer nu redan att producera lagerarbetande robotar 10 000 per år. Men det är ju ingenting i jämförelse mot vad jag tror Tesla skulle kunna göra. Tesla är ju experter på att producera ny teknik, revolutionerande teknik och få det att funka. Huruvida Elon Musk är rätt person att ta Tesla vidare, han har gjort ett bra jobb hittills, men det går ju att argumentera. Jag tycker ju personligen Elon är en ganska respektabel person, åstadkommit mycket och kämpat på riktigt hårt och så vidare. Men ja, vi stannar där i alla fall. Det var ett bullish prat om Tesla. Ett optimistiskt scenario. Och sen vill jag ju förstås också säga det att det finns ju återigen då andra scenarion. Idag täckte vi ju det positiva, någon gång kanske vi täcker det negativa. Men ja, det var det. Tack så mycket för att ni tittade. Ha en bra dag så hörs vi. Hej!